Vi ska prata om kontaktinformation och hur man håller den up to date på sin webbplats. Vi som är här då, lite kort, jag själv, Thomas Eriksson, har en bakgrund inom informationssäkerhetsområdet faktiskt. Jobbat mycket runt identitetshantering och hjälpt en hel del av Citations kunder in i Citation Cloud då, för att de ska få en trevlig användarupplevelse med single sign-on och sådana saker. Men även kontaktinformation är ju aktuellt när man kliver in i molnet. Ja, och Magnus Gustri heter jag. Har jobbat med Citevision. Ja, det står 10 år där. Ja, det är mer faktiskt. Det är uppåt en 13-14 år nu. Och jag har arbetat med de flesta kunder, små upp till de största då. Och i många roller, så att jag är generalist kring Citevision. Vi tänkte säga några mer ord om vårt företag i slutet av presentationen, så att vi kör igång helt enkelt. Ja. Och vi tänkte ta en slutanvändares, alltså en besökares perspektiv som kommer till en webbplats. Och när man kommer in på en sida med mycket information så kan det vara så att man vill veta mer. Man vill ha en kontaktväg in. Eller man ser att någonting kanske är fel och vill ändra på det här. Då kan det vara bra att man kan få tag på någon person som är sakkunnig, sidansvarig och har kontaktvägarna in så att säga. Det kan man lösa på två olika sätt. Antingen så har man en generell väg in, ett kontaktcenter. Och då skulle det kunna se ut så här att man har telefontider, man har kontakt oss och kan mejla in och så vidare. Det finns en fördel med att ha ett kontaktcenter. Man får ju prata med någon direkt om man ringer. Å andra sidan så är det en kostnad att hålla ett kontaktcenter. Personer ska hållas uppdaterade kring webben och vilka som kan vad i webben. Man hamnar dock ett steg ifrån den som då är ansvarig. Så den andra metoden, det är ju då att ha kontakt rätt in på sidan till rätt mejladress, till rätt person. Jag har tagit upp två exempel här, Malmö stad och SKL. I det vänstra fallet här med Malmö stad så är det på en sida där man kan då kontakta grundskolan Malmö SC, en större gruppering. Och SKL, där kommer man direkt ner på en specialist då. En person som kan, eller som är ansvarig. Och hur får man in det här då på sin webb? Ja, antingen så skapar man en yta där man kan skriva text. Men det är ingenting jag skulle förorda. Det blir väldigt svårt och nästan omöjligt att underhålla över tid. Utan man får använda sig av metadata för det här. Och Citevision har ju en väldigt användarvänlig metadatahantering. Metadatat kan ju också ärvas, brytas och så vidare. Man kan ha metadata som uppträder varje gång på en artikel per automatik. Och man kan till exempel säga att det alltid ska skrivas in ett metadata. Så man kommer inte vidare för en redaktör och då måste man ange vilket område och så vidare. Så att metadatahanteringen i Citevision är bra. Och det finns olika typer för att åstadkomma det här. Som ni ser, textmetadata, användarmetadata. Man kan också koppla mot sin katalog. Och relaterat metadata. Relaterat metadata är ju en enkel hantering om man vill föra in flera stycken på ett objekt, flera stycken olika kontakter till exempel. Och i det här fallet då så
så matar man exempelvis in en mailadress som ett textmetadata. I mallen sen, för att göra det som vi såg tidigare här, vi tar till exempel SQLs fall, då skulle man kunna tänka sig att man matar in som metadata den mailadressen där. Och då slås den upp ifrån användarindex och så visas all information. Nackdelen med det, det är att då har man en direkt koppling mellan en sida och en person. Och om den personen skulle sluta, så måste man alltså gå in och underhålla metadatat och ändra den mailadressen. Då finns det ytterligare ett sätt att hantera det, det är att man taggar sidor. Man lägger in ett metadata som beskriver organisationen. Jag har här tagit fram ett användarobjekt i index. Och då är det ett exempel här. Här har vi lagt till då, till exempel, här är vilka specialiteter man har. Man kan samla Sitevision, i det här fallet så är det Thomas då. Och han är organisatoriskt, han håller till på fritid och idrott och näringsliv och arbete. Om man då har taggat en sida med, låt säga, Sitevision, då skulle man kunna låta den sidan lista alla användarna som har den här taggen i sin extension attribute som står där. Man kan också tänka sig att man gör en kombination av att man har en specialitet och man tillhör en organisation. Om de två uppfylls så syns man då på sidan. Om Thomas skulle sluta så påverkar ju inte det här att man måste gå in och ändra på sidan sen, utan om det då finns andra personer med de här taggarna på sina objekt så kommer ju de synas där. Så på det sättet så slipper man underhålla sidan. Det här kräver dock då att man har möjlighet att komma åt sin katalog, eller att man har ett användarindex som är uppdaterat. Och med det så lämnar jag över till Thomas här. Precis. Då kommer vi in på egentligen användarhantering i Sitevision. Traditionellt så är man van vid när man jobbar med Sitevision att man har en egen installation och man har en direkt koppling till sin katalogtjänst, till exempel Active Directory. I det fall man går in i Sitevision Cloud så försvinner ju den kopplingen och man måste hitta ett annat sätt att föda Sitevision med användardata helt enkelt. Och tittar man på vägen framåt nu, och eftersom jag känner igen många i publiken här, så är det ju en hel del som redan har gett sig in på den här vägen med vad man kallar federerad inloggning. Och federerad inloggning handlar egentligen om att Sitevision outsourcar själva inloggningsfunktionen och kontohanteringen till er som kund. Och sen litar man på en biljett helt enkelt som kommer in till Sitevision Cloud, att den då innehåller rätt information. Sitevision har också officiellt nu i 4.2 så kommer man med ett REST API. Vi har redan sedan 4.0 kunnat använda ett mer inofficiellt API. Men vi kommer nu anpassa naturligtvis de lösningar som vi har gjort till det nya så att säga. Lite kort om federerad inloggning. Kanske ett nytt begrepp för en del. Målsättningen är att ge slutanvändarna en trevligare användarupplevelse. Man kanske nyttjar inte bara så att säga Sitevision Cloud för sitt intranät. Man kanske även har Office 365 eller andra lösningar. Och med den här tekniken så kan man ju få single sign-on till alla de här tjänsterna. Och då kan ju Sitevision Cloud verkligen upplevas också som en del av det här lokala intranätet.
Vi har många exempel på kunder som har gjort det här framgångsrikt. Man begränsar dubbeladministrationen. Teoretiskt sett skulle man kunna lägga upp de här kontona lokalt i Citation Cloud. Det kanske funkar för ett tiotal användare, men kommer man upp i hundratals eller kanske tusentals så är det naturligtvis ohanterligt. Då vill man ju nyttja sin lokala katalog. Säkerhet också. Många som har molntjänster idag och har lokala konton i molnet har ju inte kontroll på när folk slutar. Att man verkligen plockar bort de här kontona. Eftersom andra kanske till och med själv har registrerat sig för att få det kontot. I det här fallet så i samband med att man så att säga försvinner i det lokala adet så får man ju inte heller åtkomst till Citation längre. Man styr även rolltilldelning och liknande i Citation Cloud från sin lokala katalog. I och med att man själv hanterar inloggning så kan man också lägga till tvåfaktorsinloggning om man önskar det. Det vill säga där att man måste ha till exempel en mobiltelefon dit man får ett engångslösenord då, i samband med inloggning. Så den möjligheten finns. Och man kan även verka i större sammanhang. Jag har exemplet som jag pratade om förra året, Kunskapsskolan, där man har andra organisationer som ska nå skolportalerna. Och de kan då genom en federering mellan Kunskapsskolan och den här andra organisationen så får man också en single sign-on, så att säga. Och i praktiken så handlar det om att användaren besöker Citation. Citation upptäcker att du är inte inloggad och har då ett förtroende för en trust till den här lokala identitetsutgivaren. Där användaren då får logga in med den metod som man har valt. Är man på intranätet så är det vanligt att man har single sign-on, det vill säga att man behöver inte logga in för att få ut den här biljetten. Den kommer transparent och man kommer sedan in i Citation med de behörigheter man ska ha. Och här kommer vi då in på det som Magnus pratade om, det här användarindexet och egentligen användarobjekten i Citation. Att här styr vi i biljetten vilken information som ska komma med in till Citation. Så att den kontaktinformation man vill ha, och naturligtvis en förutsättning är att den finns i ens AD då, den skickar man med i biljetten. Utöver det så kan man också skicka med roller för behörighetsstyrning. Biljetten är signerad och Citation och den här lokala identitetsgivaren har utbytt certifikat för att kunna validera de här signaturerna då. Och det som händer då, när man har en direktkoppling mot en katalog som man hade förr i tiden så att säga, då kunde man ju få den här informationen direkt. Då fanns den i Citation. Med federerad inloggning så, om vi tar ett intranät till exempel, om man har en telefonbok där, så kommer den vara helt tom när första användaren kommer in, eller han möjligtvis hittar den sig själv där så att säga. Den fylls på allt eftersom man loggar in i Citation. Så att när alla anställda har loggat in så finns de där. Men de uppdateras inte förrän nästa gång man loggar in, så att säga. Och det är där som det här REST-API:et kommer in i bilden som Citation tillhandahåller då officiellt från 4.2. Det möjliggör ju för er att om ni har system lokalt för identitetshantering att helt enkelt skjuta in information i förväg till Citation. Då kan man skicka in kontaktinformationen så att när första användaren loggar in så finns det redan användare där då. Även bra om någon slutar, för att det här inloggningsbaserade sättet att skapa användare, det när någon slutar så slutar man logga in, men då ligger man ju fortfarande kvar i Citation. Med hjälp av REST-API:et så kan man ju även ta bort sådana användare då.
REST-API:et kommer 4.2. Det är väl så. Ja. Så, men det har ju redan på prov funnits någon form av så att säga, inofficiellt REST-API. Så att man har kunnat, vi har kunnat göra det här och testat det så att säga. Det är flera kunder som redan kör det här idag. Yes. Ja, det här är väl inga konstigheter för er då. Förutom kontaktinformation så har man naturligtvis sociala profilen. Vi kan använda informationen här för behörighetsstyrning. Personalisering. Magnus var inne på att man kunde lista kontakter till exempel. Men man kan också lista nyheter baserat på vad man har för attribut och så vidare. Det är en möjlighet med hjälp av skript och sådana saker. Så det här är ju kombinationen federerad inloggning och REST-API skapar ju möjligheter för er att hantera detaljerad kontaktinformation då, så att man inte måste ha det här att även om man är i cloud att man måste ha att kontakta kontaktcentret utan man kan gå ner på djupet, man kan tagga och så vidare och så vidare. Men det här förutsätter ju också att man har informationen naturligtvis i sitt AD och att man kanske har verktyg, teknik för att uppdatera REST-API:et. Där kommer vi in lite grann på vad vi gör så att säga, förutom att vi har tjänster då för mer webbplatspaket. Så jobbar vi mycket med lösningar för identitetsfederering och de flesta kommuner eller de flesta kunder till Sitevision idag använder ju ADFS, men det förekommer ju många andra lösningar också då, som Portwise eller IBM-lösningar och så vidare och så vidare för. Yes. Sen har vi en lösning som heter Contact Manager som jag bara tänkte avsluta med att ge några ord kring. Vi har ju läget med AD:et på hemmaplan, Sitevision Cloud i molnet. Och vi har ett REST-API där så att det vi har gjort är att vi har tagit fram en lösning som vi kallar för Contact Manager som har möjlighet att synka då information från AD:et till Sitevision Cloud. Vanligtvis så synkar vi bara envägs, men rent tekniskt så skulle man även kunna hämta information i Sitevision Cloud och plocka ner lokalt. Man kan schemalägga eller synka direkt när en ändring sker. Vi har också då ett verktyg som kan användas tillsammans. Synken kan användas helt separat om man önskar. Men ett webbaserat verktyg då, som egentligen för att hantera den här administrationen kring kontakter. Kunna tagga, gruppera, tilldela roller. Den innehåller även delegerad administration så att man kan tilldela en viss del av organisationen till en administratör till exempel att underhålla. Man kan anpassa vyer, man kan även validera att man har gett all den information som behövs på en kontakt. Så det är det. Och den har också ett REST-API så att man teoretiskt sett kan man även hämta ut information på liknande sätt som man kan med Sitevision Cloud. Så att med det här försöker vi bidra till det här ekosystemet runt Sitevision. Men det här kan ju likna lösningar som ni redan själva har på plats så att säga. För att identity management produkter eller vad det nu kan vara. Så det var det från oss.